Jag fick ett hus. Jag fick ett jävla hus. K. Svensson, Kristoffer, min gamla vän, gav mig ett hus. Det är, som jag minns i alla fall, ett helt fantastiskt hus. Ett hus där allt är möjligt. Inga regler gäller där. Känslan när man var där var liksom att det var ett barn som ägde ett hus. Problemet var väl att det var ju ett barn också. Barnet Kristoffer orkade inte ta hand om det när det blev lite jobbigt. Han orkade inte ens åka dit. Och nu har jag förstått att han orkar inte ens sälja det. Och det är väl därför, antar jag, som jag fick huset. Nu är det mitt problem. Della, kassa, kassa. De hittar på en massa skit i ett sunkigt torp. Kanske någon av dem flyttar in där sen för att supa ihjäl sig. Vi har ingen aning. Ja, det kanske är roligt. Hur det gick med vad? Det gick med Valle, för att... Ja. Tror du han hade nyckeln? Nej. Den låg i en bil i Brösarp. Så nu får jag och Joel bryta oss in. Vem ska vi hämta upp? Nu är vi egentligen på väg att hämta Joel. Ah. Välkommen till min hyrbil. Ja. Torparen. Ja, husägaren. Hur känns det att jag fick huset, inte du? Jag blev faktiskt tillfrågad. Fan! Tackar dig. Där är det, va? Jajamän. Välkomna till... Jag har inte döpt huset än. Lys toalett. Du kanske vill få tvätta dem. Jag har massor av vatten hemma. Har du fina hyllor? Jo, det gick. Nu... Är det liksom kul, ironiskt igen. Men också en känsla av lite matthet, för att vad fan dör jag? Jättefin eldstad. Ja, det är jättebra. Det var jättefint i Götafördalet. Jävla tung rök du. Det är kringla sommarklänning också. Nej! Nej! Den räddade jag. Den räddade jag. Trodde det var ett lag. Nej. Är det lite, just den här överväldigande känslan att här kanske vi måste bygga en ny vägg. Det är ju en dröm jag haft att betala någon för att elda upp det.